Det äger över Sirius i playoff 1 juniorallsvenskan. Berätta lite. Nej, jag kan inte sätta ord på det faktiskt. Vi har krigat ett helt år för just det här. Och nu är vi vidare. Och att det blev ett derby mot Sirius, det kan man inte tacka nej till. Så är det ju. Om vi tittar på matchen, ni hade ju kontroll under en lång period, men sista minuterna blev dramatiska. Ja, de plockar väl keeper där och de är ganska duktiga i 6 mot 5. Så ja, de gör väl 2 och sen så krigar vi igenom det där och stänger till. Var du nervös? Nej, innan, inte under. Du kändes allmänt som en ganska lugn målvakt. Vilka styrkor har du i kassen? Ja, men jag skulle väl säga att jag är ganska lugn och tillför ett lugn i laget. Och sen så gillar jag att kasta långt, tycker jag väl själv, men ja, ett lugn i målet. Vilka nycklar ser du till den här segern? Ja, att vi har tränat hårt och mycket på senaste tiden och verkligen ger allt i en sån här match. Visa lite mentalitet i laget. Du var inne på det, men hur skönt var det att det var just Sirius ni slog ut? Ja, men det är väl otroligt skönt. Det är väl, vi har haft tuffa matcher mot dem den här säsongen och nu fick vi äntligen visa att det är så här man ska spela innebandy och nu är vi vidare. Vilka mål ska ni ha nu, tycker du? Ja, men att slå Falun i playoff 2 kan väl inte vara omöjligt. Och du spikar igen? Absolut.